Hej! Välkommen till statistik av urdelen. Statistiken baserar sig på 2332 riktiga svar. Vi ser att det finns två mindre frågor här. 2 extra riktiga svar, det är på grund av detta. I dessa två prover var det spörsmål 19 och spörsmål 32 hade två möjliga svar. Så statistiken baserade på riktiga svar och frågor. Så hur jag här statistiken? Först skrev jag alla år för proverna. Efter skrev alla år ord, äh, som jag har funnit och så eh, för vårtermin och hösttermin och så antal facit. Visst är det märker. Eh, någon gång har jag funnit eh, icke-frågor för exempelvis eh, 1983. Jag har inga eh, frågor för vårterminen men jag har facit för den perioden. Så vad jag har gjort? jag har Talet är alla a, -R, b, -R, c, -R, d, -R, e, -R per pröve och, och så äh, Svar, äh, kombinationer, det vill säga samma svar, förslag, kom efter varandra hur var många gånger. Först om det kom två gånger. Det, det jag kallar det, två gånger per pröve. Och så tre gånger per, per pröve och, sånt. Ja, och så. Jag har talt dem. Till slut jag som är alla dessa på den lilla, ar lilla arken. Men jag ska, jag tecknat grafer för att det ska förstå vad jag menar med lättare. Så, om vi ser på hela högskoleprovetiderna så då, det var det C som var vinner, vinnare. Visst, där jag ser det, 477 säger tills, tills var det procent och den minsta var det som var 19 procent. Men det kan märka att skillnaden mellan den minsta och den största är bara 2 procent. Så om vi ser på den är 30 plus 30 format, det vill säga 30 spörsmål per pröva. Då är det inte C den denna gången är B som är vinner. Här också vi märker att den skillnaden mellan den minsta och den största är bara kun 2 Och så jag har samma ting för 40 plus 40 format. Men den gången blev det C. Men eh, skillnaden var lite större här gången. Som ni ser det är 18 procent mot, eh, procent. det 18% mot 21%. Men den viktigaste för oss är den 21 plus 21 format Det vill säga 21 för per eh, prövning. Här var det E som var vinnaren. 21% procent. 71% i ER. Och den minsta var eh, 90 procent. Igen, för skillnaden var bara kun, kun 2 procent. Så, visst, vi går vidare. Då, vidare till eh, kombinationer Jag hoppar att ni förstår vad jag menar, så jag ska försöka förklara det. Så, jag har valt denna pröven, för den pröve är väldigt speciell. Visst, jag ser eh, samma svar, förslag, har kommit efter varandra fem gånger. Den A, från 19 till 23, fem gånger efter varandra. Så jag kallar den fem gånger per pröve, är ett styck. En styck. Visst, vi ser på här, igen har kommit A, en, 2, 3. Tre, tre gånger efter varandra. Så den, det kallar jag tre gånger per pröve, är också ett styck. Så vi har inte någon andra som kommer efter varandra här. Om vi ser den andra pröven. Den är från 2018, vårterminen. Eh, Det har kommit efter varandra två gånger här. Så jag kallar den som två gånger per pröve är en styck här. C har kommit tre gånger efter varandra. E har kommit. Två gånger efter varandra. Så för hela den här proven, jag kallar två gånger efter varandra, har kommit två stycken. En och två. Men tre gånger efter varandra har kommit kun, eh, en stycke. Så om vi ser dessa kombinationer för hela perioden av högskolepröven För alla formaten. Då vi ser att eh, ju fler spörsmål, ju högre sannolikhet. Till exempel den 40 plus 40 format. Det är fler spörsmål. Så so, den två gånger per pröve dyker upp mer. Men det viktigaste för oss är den grå färgen. 20 plus 7 format. Här har jag talat till exempel eh, två gånger per pröve hur många gånger de har kommit i loppet av 17 prövar. Så det var 36 stycken. Så jag delar 36 stycken med 17, då får jag cirka 2,12. Så det vill säga, per prövning, eh, per 20, 20 frågor, man har minst två stycken på slike kombination. Men om vi ser på här då, det är två eh, speciella Pröver, för exempel våren 2018. Eh, tre gånger per pröv har kommit KUN en gång. Det var en gång en del på 17 så vi får cirka 6 procent. Och det var här. Denna. Så bara KUN kom en gång i hela historien av 7 plus 7 format. Men om vi ser på den, den andra då. Mm. Här eh, kom fem gånger per pröva och det var hösten 2009. Jag eh, visste det redan. Så det var bara kul en gång. Icke mer av eh, högskoleprövahistoria. Och där är kanske en, två, tre, fyra, fem. Så, hvis vi Visst, det är Rarke förstått vad jag menar Det kan se på här. Jag prövade att ge exempel. Så visst, vi går vidare. Laosi, vi är inte flinka och svarar. Spörsmålen är riktiga. Vad kan vi göra då? Till exempel, jag har checkat varsel, vissa synlighet på om man väljer E på alla dessa prövningar. Det vill säga, att jag väljer alla svaren som E. För det var E som var flest för de 7 formaten. Så da, 2012 eh, år vi har minst sannolikhet och få riktiga svar. Det är bara kun 10 procent. Det tillsvarar två riktiga svar. Men 2019, vårterminen, skulle vi få eh, sju riktiga svar och det tillsvarar 35 procent. vi ser på eh, samma ting för andra eh, svarförslag, vi väljer AR för alla spörsmål där vi har minst 5 procent, säga en riktig svar av 20 spörsmål. Det är minst 5 och störst är 35. Då där vi, visst vi väljer E. Så so, visst, ser på dessa arken, äh, dessa grafen Den här grafen, där vi ser en ...viktig resultat. Och det är, om du inte har ingen A, eller ingen, eller ingen C eller D här grafen fortäller oss att eh, du har minst en fel. Så däremot, passa på den. Om du vill ha fullt riktiga svar och samma ting för hur eh, många ryktes svar vi kan få. Om vi väljer bara en av eh, svarförslag för alla spörsmål. Då får max 7 stycken. Icke förvänta som 10 stycken, 50 procent eller 60 procent.